Killer-Lott och hans kämpar i Robot Wars. Programmet presenteras av Grabber. Välkomna till denna specialutgåva utav Robot Wars. Så ni som inte har sett Robot Wars förut kommer förmodligen inte fatta någonting eftersom allting är kaos. Men även ni som har sett det förr måste nu hänga med i svängarna för att idag är det mer förstörelse och förödelse per minut än någonsin förr. Annihilator, eller tillintetgöraren som det också betyder, fungerar på följande sätt. Okej, i första racet så möts 6 stycken robotar samtidigt på arenan. Pang! Och det blir kaos och det gapas och skrik och det slås. Pang! Så går en och förlorar. Då får alla gå ut och mecka och fixa och göra ordning robotarna. Sen kommer de in igen och fräser, gapar, flyger ut. Pang! Så är det bara 4 kvar. Sen blir det 3 kvar. Sen blir det 2 kvar. Sen är det bara 1 kvar. Det är han som är mästaren. Enklare än så är det inte. Alla som är med kommer ifrån norra delen av England och bland dagens tävlande ser vi bland annat då den regerande mästaren Chaos 2. Låt oss nu se om något av de andra lagen har någon chans mot hans extrema flipper. Låt tävlingen börja. Längst upp har vi Spikesaurus tillsammans med Chaos 2 och Killerhertz. Sen är det Stinger, Suicidal Tendencies och sist men inte minst Dominator 2. Annihilator. 6 robots go into the arena for a no-holds-barred battle, and only one will come out alive. It's going to be mayhem. Starting up, we have the northern rounds. This is Spikesaurus. It's got 2 fixed 12-inch spikes here. It self-rights, and it can pull a car. From Lincoln, we have Stinger, designed by 3 engineers. The motors are in here. When it slows down, that's when the arm flips over, and if it puts it into reverse, you get a real sting from that. Ouch. Killerhertz. This has got a unique car driving system. Most of them work like a tank, but this one's got a car, so it should have better drivability, we hope. They've also got a pneumatically powered axe there, which will come down with about a ton of pressure, so I hear. On suicidal tendencies, no doubt. Now, we've got a pneumatic lifting fork there with spikes. That's going to be painful. That's bulletproof polycarbonate. It works both ways up. And this one I've had dreams about. It's Dominator! Plasma nitride coated titanium, which makes it very durable indeed. They've also got a pneumatic axe, which will come down with about a ton of pressure. That's like a Land Rover landing on your foot. And they're up against the reigning champions, Chaos 2. They pump liquid CO2 into their flipper, which gives it that awesome action that we've seen before, where robots get tossed straight out of the arena. So this really will separate the men from the boys and the bots from the toys. Yes, folks, we've seen some pretty ferocious fighting on Robot Wars, but this promises to be the most exciting yet. So if you're ready to rumble, let the annihilation begin! From Lincoln, seed number 30, Stinger. En snurrande och virvlande robot med ett giftigt spjut. Specialgjorda motorcykelhjul, toppfart 29 km/h, rankade som nummer 30. This is Carl Skinner and I'm Kevin Scott from the Stinger team. We've got a really strong robot here, but we're up against 6 of the toughest robots in the series. We're going to go in there, we're going to give them hell, and we're going to kill them. From Huntington, Dominator 2. 2 industrimotorer som ger en toppfart av 32 km/h. En tryckluftyxa är vapnet och skalet är av aluminium överdraget med plasmanitrat. Hi, welcome to the Dominator team. I'm Pete, the captain. Got Paul, weapons man, Chris, the auxiliary man. Paul's now going to tell you a bit about the robot. Right, this is Dominator 2. Plasma nitride coated titanium shell, 1.8mm thick, nothing goes through it. 150 psi, pneumatic axe, axes its way through all 5 competitors in this Annihilator round. From Oxford, seeded number 16, Killerhertz. Har en tryckluftsdriven yxa med ett extra hårt blad har visat sig vara för mycket för många. 2 motorer och hjul från en go-kart.
just about to go into a big fight, 5 robots. I come from a family of 5, so I think I'm used to fighting for every bit of food on the table. I think we'll survive. Looking forward to using our new improved axe. Poke a few holes in people. Should be fun. From Derby, seeded number 31, Suicidal Tendencies. De är rankade för att de har en farlig stickyxa och en framgaffellyft. Skalet är skottsäkert och roboten rör sig med hjälp av larvfötter gjorda i aluminium. Hi, I'm Charles Binns, this is Andrew Jeffrey, and this is Suicidal Tendencies. We're going into a battle with 6 robots soon. We've got a big axe, going to take some chunks out of people, some big lifters at the front, titanium, tracked, very powerful. Somebody's going to get hurt in there, and hopefully it's not going to be us, and we're going to win, and we're going to survive. From Manchester, Spikosaurus. En spetsig en med 2 stycken 30 cm långa spikar längst fram. De har en vändbar bräcka som kan dra en bil, men kan de ta lite stryk? Hi, we're Team Spikosaurus. I'm Stuart, my brother Andrew, friend Andrea. This is the most awesome robot in Annihilator today. We've got roll bars, so if we do get tipped up, we can roll straight back over. We've got 2 awesome spikes on the front. They will just pierce through any armor and damage all sorts of weaponry inside. And we're just going to kick some robot butt. From Ipswich, seed number 1 and reigning champion, Chaos 2. Finalister den första säsongen och totalvinnare förra gången. Den gasdrivna flippen är ett av de starkaste vapen vi någonsin sett. Topprankad. Hi, we're Chaos 2 team. Hoping to flip our way through the Annihilator round. I'm George, this is Ian, and his son Richard. Main features of our robot are very good traction and an extremely powerful flipper. That's why we're the number 1 seed. Roboteers, stand by. Gott om motstånd blir det ändå från Suicidal Tendencies, från Spikosaurus och från Stinger. Alla tillsammans på arenan. Suicidal Tendencies till vänster, där är Stuart Pearson från Spikosaurus och Carl Skinner från Stinger. Dominator 2 från Cambridge. Alla jobbar tillsammans där faktiskt. Vi har också Killer Hurch och de regerande mästarna Chaos 2 med George Francis vid kontrollen då till höger. Killer Hurch i mitten och Dominator 2 till vänster. 3, 2, 1. Kaoset är igång nu och robotarna börjar leta upp varandra för att försöka få in en attack. Och det är Chaos 2 som kör rakt över banan där, kör rätt in i arenavägen, sen backar den upp och hamnar lite grann inne i allt på det här kaoset. Killer Hurch försöker jaga Spikosaurus. Här ser vi också Stinger och även Chaos 2 över flamgropen. Där Stinger ger Chaos 2 en liten träff. Och där ser vi också... Jag har lagt märke till en mycket viktig sak. De här robotarna är enormt låga. Så undrar om verkligen han kommer komma under de här. Men en jag gillar det är Dominator. Han hugger på allt. Bra flipp, men du missar just Chaos 2. Chaos 2, ja, som försöker med sin flipper få runt sina motståndare på rygg då. Och därmed se till att de inte kan röra på sig. Alltså blir de orörliga. Här har vi hela gänget nu. Spikosaurus. Oj, den smäll! Oj, rätt in i Copernicus där. Det är bra. Kom igen, Dominator! Dominator 2 med sin kraftiga yxa träffar Chaos 2 mitt uppe på robotkroppen där. Och fortfarande kan Chaos 2 röra sig, även om jag tror att dess framfart har blivit något begränsad där. Chaos 2 ger sig på Spikosaurus i alla fall. Där kommer också Stinger och ger Chaos 2 en riktig smäll. Suicidal Tendencies med sina larvfötter. Och sen har vi Killer Hurch här som har fått ett bra tag om Spikosaurus. De kör bara runt. Och så kommer Dominator 2 och välter Killer Hurch som har den här möjligheten med självupprepande mekanism att komma på rätt köl igen. Där kommer han upp. Bra! Ja, här har vi reprisen igen då på Killer Hurch som får en rejäl smäll av Dominator 2, han upp och ner. Och ligger där på magen. Men nu stretar han emot med så nytt. Kom igen, kom till pappa, kom till pappa säger jag. Reta upp det nu. Såja. Det har den gjort också, är på rätt köl. Chaos 2 fortsätter att flippa sina motståndare så gott den kan i alla fall. Suicidal Tendencies. Och här också Killer Hurch som får sig en rejäl smäll av Chaos 2 som ser ut att fara lite hur som helst där. Och här får den sig en bra träff av Dominator 2 också.
Men det hände ju något när han körde in i väggen där, för det var en kraftig hastighet i... Bra smäll, Dominator! Där måste ju något inte... Den ser frisk ut fortfarande. Kom igen, Chaos 2! Chaos 2 upp i ena hörnet här och här flippar den då Killer Hurts tillbaka igen. Killer Hurts, som vi vet, vi har sett det förr, har den här självupprättningsmekanismen som gör att den hamnar på rätt köl. Men kolla här, vilken flipp han får på Chaos 2. Ja, det måste jag säga. Där utnyttjar han sin enorma kapacitet. Och nu ligger han på ryggen, men han kommer ju komma upp hur lätt som helst. Ja, nu börjar han spreta där, som en gammal tarantella helt enkelt. Ja, hur lätt som helst vet jag inte. Det är fortfarande upp och ner Killer Hurts här. Chaos 2 försöker kanske hjälpa den på traven lite grann, istället för att vara så elak som den borde göra. Chaos 2 och Killer Hurts i bild. Killer Hurts inne i kontrollzonen där. Och Chaos 2 ska han försöka välta Killer Hurts ut från banan. Vad var det jag sa? Nu står han upp där, sa du. Jag visste det, jag kände det på mig. Kom igen! Ja, indirekt alltså hjälpte ju faktiskt Chaos 2 där Killer Hurts att komma på rätt köl igen. Här har vi Sergeant Bash också, den gröna militärfärgade husroboten som sprutar sin otäcka eld. Ska den få tag om Suicidal Tendencies där? Jag tror det. Den grova, kraftiga klon längst fram där försöker få tag om Suicidal, men lyckas inte just där. Jag måste säga lite om Suicidal Tendencies. Alltså, han åker mest och sliar med de där larvsköterna, tycker. Och vad håller Stinger på med? Han måste ha fått uppjuck. Han är alldeles ensam mitt i banan. Här har vi nu riktigt smäll på KS2. De regerande mästarna som ser ut att vara borta under det. Dominator med sin kraftiga spik. Chaos! Gå inte på honom, så för jag gillar ju den. Nu är det också Killer Hurts som har satt sin yxa i taket på KS2 som verkar borta ifrån den här första omgången. KS2 storfavoriten, ska de försvinna direkt? Ja, jag vet, jag sitter här och tårar. KS2. Om den åker ut av, vad ska han föra göra? Då får han börja med Chippendales och bara sjunga och dansa med dem. Sergeant Bash är med in i leken också. Nu är det bara en stor trassel i det ena hörnet, in i ena kontrollzonen där yxan från Killer Hurts sitter kvar i Chaos 2 där, som har väldiga problem just nu. Och det ser väldigt svårt ut för Chaos 2. Här har vi reprisen igen när Dominator också är där och hackar in i det mest känsliga området på roboten där. Själva hjärtat. Han tar till och med upp en plexiglasskiva och visar upp publiken. Här är jag, har snott den från Chaos 2. Stackars Chaos. Oj, där måste göra ont. Alla är på honom. Vad har han gjort för ont i sitt liv? Men nu är det inget ordnat robotkörande direkt. Alla är rätt in i mitten där och Sergeant Bash börjar läsa lite grann. Kör rakt in och kastar han eld mot dem och säger till dem att skärp er nu, ut och tävla mot varandra. Chaos 2 kommer ingen vart och får mycket stryk nu utav de övriga deltagarna. Det är Chant. Det är Chant som har gjort den riktiga stöten i flippen. Jag tror att Chaos är inte riktigt med i matchen, om man ska vara ärlig just nu. Och ärlig ska man definitivt vara. Chaos 2, den stora favoriten till segern här idag. Den ser ut att vara på väg ut redan i den första omgången. Vad ska vi säga om det? Ja, det är inte så konstigt. Alla vill ju ge igen för en gammal ost, eller hur? Några av höjdpunkterna då från denna första omgång där Chaos 2 inledningsvis så pigg ut i alla fall. Och det gjorde också Killer Hurts som fick ett bra tag om Spikeosaurus. Killer Hurts blev sedan omkullkörd av Dominator 2 och även Spikeosaurus kom igen rätt bra och gav tillbaka på Killer Hurts ordentligt. Men mest stryket av alla robotarna fick regerande mästarna Chaos 2, Dominator 2, Killer Hurts. Alla var de inne med sin yxa och ville ge tillbaka riktigt ordentligt mot Chaos 2 som har varit så framgångsrika tidigare. Men den här gången gick det inte alls. Där försvinner den då, den som många trodde skulle vinna alltihopa. George Francis och Chaos 2. Kvar blir Spikeosaurus, Killer Hurts, Stinger, Dominator 2 och Suicidal Tendencies förstås. Is what I call chaos. Well, that was an Annihilator round, and we got annihilated. Too right you did. We are vulnerable to axes, and we got hit by just about every axe in the house. They just ganged up on you, didn't they? Yes, they did. Never mind. I mean, everybody wanted a pop at the reigning champion. Not surprising, really, is it? Not at all. Great fun. It was. It was tremendous fun. It makes a change for you to actually see your robot take some damage, doesn't it? We've got to mend it now. I know we've never seen them do any work at all on Robot Wars. It always comes out beautiful. And that is just phenomenal. I mean, you've got a massive hole in the back there. Who was the meanest? The cover sort of covers in two halves now. Who did the most damage to you? I don't know. Dominator was in there. Killer Hurts was in there. Yeah.
had to go as well, did he? The house robots always want to pop at you as well, don't they? There's a lot of damage on the superficial damage, but I think the relays are broken here, which is why we stopped. I expect you're quite glad that you're out. You don't have to fix that one up for the next battle. That's true, yes. Look at me lucky stone in my hand. Oh, did you not have it? I've got it in my pocket, but I didn't have It's it not in good my enough, hand. Richard. It's great to see you, Annihilator. I have to say, you can hit me later, but it was wonderful. It was really good to see you up against some fair opponents. It's just a shame it took 5 of them to do it to you, really, isn't it? Hello. Hi. What kind of food the Roboteers eat? They eat roast potatoes with chicken, turkey, all kinds of stuff. Stuffing. Okay, what drink they drink? Tea, coffee, Is that apple true? juice. Yes, it's true, yeah. Apple juice, orange, all kinds of stuff, yeah. Okay, it's good for the stomach and good for the brain and everything, so they have concentration up on level 33. Absolutely. Okay. See you around. Yeah, thank you. It's nice to chat. What's that? What's that thing now? Stuffing. What's that? Stuffing? Roboteer's favourite food. It is? Yeah, Roboteer's favourite food, that stuff there. Okay. Yeah. See you around. Bye. And so, after that first tremendous tussle, 5 robots have got to go through it all again. And why do I get the feeling some of them wish they'd stayed in bed? Let the annihilation begin! Roboteers, stand by. De berömda 5 då, Suicidal Tendencies. Här har vi Spikesaurus. Och där är också den galna Stinger. Carl Skinner till höger, Stuart Pearson, Andrew Jeffrey och Charles Binns med Suicidal Tendencies. Där är också Dominator 2 som såg väldigt bra ut. Och Killer Hurts, lite sårbar när yxan började fara. Och lite mer plats på deras balkong. Dominator 2 till höger, John Reed vid Killer Hurts kontroll. 3, 2, 1. Matchen är igång och det är en robot mindre nu. Chaos 2 är borta sen förut och här får Stinger en propp direkt. Ja, direkt går han på en clinster. Kolla, han kommer direkt kör på in i sargen. Kan ha fått en liten hjärnskakning eller punka eller något sånt där. Vem vet, vem vet? Det var i alla fall Killer Hurt som jagade Stinger där till att börja med. Och här är nu kaoset igång och det är Dominator 2 som ger sig på Stinger. Jag måste säga att Dominators yxa är fruktansvärd. Men han slår 100 gånger, kanske träffar en robot 10 gånger. Det är bra. En annan som imponerar väldigt mycket på mig i alla fall, det är Spikesaurus, roboten med de 2 vassa spikarna längst fram. Här är det Dominator 2 nu som jagar Killer Hurts också. Killer Hurts som där ger Spikesaurus en rejäl törn. När Dominator mer besinningslöst ger sig på de övriga. Det ska ju faktiskt vara kontrollerade attacker. Ja, självklart. Uppe i hörnet ser vi Spikesaurus och Killer Hurts och Dominator 2 in och ger Killer Hurts en rejäl träff också. Otroliga träffar. Kolla vilken kraft det har varit i de där yxorna. Perfekt, perfekt. Oj, nu drar han med till den också. De kanske är ihop, man vet aldrig. Suicidal Tendencies in och också försöker göra sitt till. Den känns som den har det sämsta vapnet utav de här robotarna som är kvar. Suicidal Tendencies med sina aluminiumlarvfötter. Där kommer Spikesaurus och flyttar Killer Hurts igen. Rätt in i Sergeant Bash. Det är rätt på husrobotarna. Men Suicidal Tendencies har inte använt sin yxa någon gång. Stinger får sina proppar igen utav Dominator 2. Stinger med två stora hjulen. 2 på varje sida kan man säga. Den ser inte pigg ut just nu. Nej, jag tror inte den är så pigg heller. Och det där är bra så. Kom igen, kommer släppa bort. Nej, men vad gör han? Han slår till eldkastaren, den elakingen. Sergeant Bash får såna rejäla träffar utav Killer Hurts. Men det får Killer Hurts igen också utav Dominator 2 som har satt sin vassa yxa rätt i planeten på Killer Hurts. Ja, rätt in i Kapernaum. Det är bra. Kom igen med yxan. Där är en smält till. Och Matilda inne. Titta, jag tror att Matilda är kär i Sergeant Bash. Killer Hurts ser pressad ut så här i det här hitet. Och undrar om den kommer att överleva. Det är alltså Stinger som vi har sett har lite grann problem, men här har Killer Hurts väldiga problem. Vi är i stort sett uppeldade här över flamgropen utav Sergeant Bash som har ett stadigt grepp om Killer Hurts. Killer Hurts har fastat uppåt eldkastaren till på Sergeant Bash och här blir han rostad verkligen. Ja, han får ju skylla sig själv när han sitter fast där med sin yxa i Sergeant Bash. Då blir det lätt. Kolla Matilda, nu är de tillsammans. Jag tror de har lite ett kärleksförhållande. Ja, Matilda välter runt Killer Hurts på fel köl och vi säger så där. Killer Hurts har ju faktiskt den här yxan till hjälp också att vända sig rätt. En självupprättande mekanism. Frågan nu om man kan komma på rätt köl och hinna undan. All right! Ja, visst gör han det. Killer Hurts klarar sig precis.
Låt oss nu se det här en gång till. Jag tror att det är den här första attacken som blir helt avgörande. Stinger får en rejäl propp och kan inte röra sig. Även Killer Hurts blir rejält plågad i den här omgången, men det är Stinger som har de största problemen. Kan inte röra sig, snurrar bara runt. Även om Killer Hurts här mot slutet hade stora problem, satt fast hos Sergeant Bash och blev ordentligt rostad. Men det är Stinger som försvinner. Så är det då klart. Det är bekräftat från domarna. Stinger var den robot som var orörlig. De är borta nu och nu är de bara 4 kvar. Spikeosaurus, Killer Hurts, Dominator 2 och Suicidal Tendencies. Stinger and the engineers team. Now your robot basically is 2 robots, isn't it? With a receiver in each of these motors here, which works from the same controller. Yep. Which makes your driving a little twitchy sometimes. So what happens? If one of them goes, basically the robot's messed up, isn't it? Yeah, it got knocked very hard right at the start by Killer Hurts, but that was good because we were coming back, fighting back. But we got a spike. We got a spike through the tyre, came down here. And obviously these tyres always were the sort of potential weak bit. And they carry the aerials in there, don't they? We hadn't told anybody that before, but that's it. It's taken out the aerial and just killed the wheel. Ah. No other damage at all. No other damage whatsoever. Oh, it's a real show. This whole show, there's been no damage to this machine whatsoever, but a little bit of rubber and a little bit of wire. That's all it goes. It's all about positioning, isn't it? Yeah. You've got to have everything secure, and we thought it would be secure in there. We thought it would. It's under sort of tough rubber, but you know they've been spiked once or twice. We've had to do one tyre change earlier on, but we got away with no aerial problem. Couldn't you have had the aerial inside the wheel? Kills the reception. We've been around all sorts of different aerial systems, and this was the one that worked. Right. And unfortunately, Until today it worked, yeah. We'll have to come back next year with a different design. It'll be lower tyres, domes right up the top, just leaving an inch of rubber exposed. This whole thing was going to have 10-inch wheels, but we couldn't pack the motors in, so it had 12-inch. Ja, det mycket. Där kunde man inte tro när vi inledde dagens program. Chaos 2 borta redan halvvägs. Alltså, ni såg att alla jagade honom. Chaos 2. Alltså, det här handlar om kollektiv bestraffning. Alltså, det är hämnd vi pratar om, eller hur? Honom, säger du? Är robotar manliga? Jag tror de var mer som båtar, alltså som kvinnor. Nej, de är ju varken eller om man ska vara ärlig. Men de är ju sig själva och så har de ju konstgjord intelligens om man ska tro Spielberg. Men de är underhållande. Vi är strax tillbaka. Följ de 20 mest intressanta lagens väg till Asien i Vägen till VM. Ikväll 7:30 i TV4. Drömmen om en plats i solen har fått miljontals att köpa andel i semesterboende. En affär fylld av risker. Vi är grundlurade. Men jag måste ju säga att de är otroligt skickliga. Alltså, så. De hade ju svar på det mesta. Många svenska turister har förlorat Vi är tillbaka med ett specialprogram i Robot Wars-serien och det är utslagning som gäller. Idag ska den norra tillintetgöraren utses, den mäktigaste roboten i norra England. Man har alltså samlat de allra bästa robotarna från den regionen ur alla som tävlat i Robot Wars. Och det är ju så att husrobotarna har ju lite mer att göra just nu. Och det är ju så att när en robot är på väg att mosas, då vill ju husrobotarna in och hjälpa till att förstöra den. Göra livet kort för den helt enkelt. Och som du vet så har jag ett litet speciellt förhållande till husrobotarna. Fast du känner dem inte riktigt lika väl som Chris Reynolds gör. Han ska här, tillsammans med dig Micke, ge oss ett porträtt av Dead Metal, en av hans skapelser. Här står vi med en liten skadad Dead Metal. Han står här och är lite ledsen om att få fixa till han lite. Dead Metal, as you say, is a bit sorry state at the moment. He's just come out of a pretty bad fight. And his motors have all gone wrong, the speed controllers are blowing up. So what we're having to do at the moment is we're having to reconfigure them. That's why we've got the laptop over here. So we're trying to reprogram the speed controller system. Okay. I mean, it's a great robot when he's in a fight, though. It's got some brilliant jaws here. You can grab hold of the opposition here with them, and they work. I mean, the jaws go very wide. They go about 1.2 meters wide. You grab hold of the opposition, you can hold on to it, and this saw comes back up over the top here, swings in over the top.
This is the type of saw that you use to cut through a steel section on building sites and motorway crash barriers and things like that. So it cuts through really thick steel, gives showers of sparks. The tip here spins at about 280 kilometers an hour when it's spinning. It weighs about 3.8 kilos, this, so it's a pretty devastating weapon. It's absolutely brilliant at going through robots, and especially if they're built out of titanium, you get showers of sparks coming up from them. At the moment, as you see, around the back here, he's all in bits, really, and hopefully, if we're lucky, he'll be back on this afternoon, but the speed controllers are underneath here, and we've had a few of the chips blow up on them, so we're having to replace it all. Okay. Poor old Dead Metal. See you soon. We're down to 4. And already some of our robots, like they've been 5 rounds with a Sherman tank. Well, only the big guns will survive to the next round as we let the annihilation begin. Stand by. Nu är de bara 4 kvar. Suicidal Tendencies och Killer Hertz. Det är John Reed vid kontrollen, till höger också Charles Benz. Dominator 2, mycket bra så här långt. Och Spikesaurus. Det står Stuart Pearson vid kontrollen till höger. Chris Hall och Paul Tolliday i Dominator 2-laget. 3, 2, 1. Det hela är igång och de har 6 från början. Det är bara 4 kvar nu. Dominator 2, Killer Hertz högst upp i bild. Och sen är det Spikesaurus här med sitt speciella utseende som far runt och får ingen riktigt träff på någon av motståndarna förrän där. Då den kör rakt in i Killer Hertz. Killer Hertz som också ger sig på Dominator 2. Där kommer också Suicidal Tendencies med sina larvfötter och blir spetsad utav Spikesaurus. Spikesaurus som har Suicidal Tendencies framför sig på sina giftiga spikar längst fram och kör dem rätt. Oj, den smällen, den kan kosta. Det är bra. Killer Hertz också ut efter Dominator, men här ser vi fortfarande Suicidal Tendencies som sitter kvar på Spikesaurus. Spikar rakt in i väggen en gång till. Andra smällen. Jag måste berätta om han som kör den där Suicidal Tendency, Andrew Jeffrey. Han samlar stridsvagnar hemma i sin trädgård. 3 stycken har han. Ja, man kan nästan ana det när man ser hur den drivs framåt här på robotarenan med sina larvfötter. Här är Dominator 2 som ger sig på Killer Hertz. Och där kommer Spikesaurus, vilken fart! Ja, jag måste säga, den är enormt snabb och stark. Jag börjar gilla den där ordentligt. Spikesaurus. Spikesaurus, ja, som får sig en liten tryckare där av Killer Hertz, men ger direkt tillbaka. Killer Hertz som då också blir ansatt ifrån Suicidal Tendencies med sina lyftgafflar där längst fram. Suicidal Tendency förmodligen ganska lätt manövrerad med de där larvfötterna, men den har ju inget riktigt bra vapen. Den har haft svårt. Sergeant Bash sprutar eld också där vid Dominator och Killer Hertz smiter undan. Det är ingen som riktigt attackerar någon just nu. Här har vi Spikesaurus som ger sig på Dominator 2. Kom igen, men var är Suicidal Tendency någonstans? Är han still eller inte? Jag har inte hunnit ta tid på om han står still. Jag glömde klockan på hotellet. Spikesaurus rammar Killer Hertz igen och Dominator 2 försöker ge sig på Spikesaurus. De här 3 fightas hårt med varandra just nu, medan du, som du säger, Suicidal Tendencies står still där uppe i bild till vänster. Det har inte rört sig på en lång stund och jag undrar om det inte hela är över för Suicidal Tendencies. Jo, jag tror det. Det ser mycket svårt ut för en larvförsäljare, medan Killer Hertz har hamnat över flamgropen igen, precis som i förra hitet. Exakt, men jag tror att han klarar sig. Han har ett bra skal, måste jag säga. Kom igen grabbar! Öka! Han visade det förra gången i alla fall. Då blev han en god stund över flamgropen. Matilda välter runt Dominator 2. Matilda välter runt Dominator 2. Dominator ska vi se om han lyckas vända runt. Ja, visst gör han det. Det är klockrent. Han lägger sig på högkant och som en naturlig sak så kommer han tillbaka. Titta nu och njut, människor. Ja! Så här gick det då till. Suicidal Tendencies får sig en rejäl träff där utav Spikesaurus inledningsvis och får också en tur rakt in i arenaväggen gånger 2. Det där kan aldrig vara nyttigt för en robot. Dominator 2 mot Killer Hertz och Spikesaurus delar på dem. Suicidal Tendencies har svårt där, kan inte röra sig samtidigt som Killer Hertz blir rejält grillad över flamgropen och Matilda välter runt och Dominator 2. Men det är Suicidal Tendencies som får lämna efter den här omgången. Ingen tvekan där, orörliga är Suicidal Tendencies. Och titta nu vilka 3 som är kvar. Det är Spikesaurus, det är Killer Hertz
och det är Dominator 2. Well, it was suicide going in with that lot, wasn't it? It was, yeah. I think it was suicide going in with, we had no rubber on the tracks and things weren't quite working just right. Because this is the best track robot on Robot Wars, isn't it? Supposedly, yeah. And what damage did you take? Yeah, axes, everything. I mean, there's holes all over the front here and down the side. So that was mainly cosmetic, but we had a problem in that fight where the battery lead just sort of dropped off and we just stopped dead, so we couldn't defend ourselves. But luckily they went easy on us, I think. Now, you've got to go home, boys, but is there anybody that you'd like to come back and have a pop at? Dominator, definitely. Yeah? Watch out, Dominator, it could be a grudge match. And so just 3 robots remain. But you know what they say? 2's company, 3's a crowd, so 1's going to get mashed, and it's going to be loud. Let the annihilation begin. Sir Killalot väntar på de 3 som är kvar. Spikeosaurus, Dominator 2. Det är Stuart Pearson till vänster. Och så har vi såklart Kilohertz från Oxford med John Reed i kontroller. Så var de då igång igen och nu är de bara 3 stycken kvar. Vem ska bli den norra tillintetgöraren? Dominator 2 får en rejäl smäll på Kilohertz direkt. Ja, det är bra. Jag misstänker att någon kommer vinna här då. Men så begåvad vår expertkommentator. Kolla vilken träff han har fått på Kilohertz. Ja, där måste han kommit åt drivgasen alltså. Nu är... Ja, det ser det ryker där då. Smoke on the wall. Här kommer också Spikeosaurus in och vill dela på dem. Dominator 2 får sin smäll i sidan där, men oskadad som det ser ut i alla fall. Det är Kilohertz som tar skadorna. Han får fler och fler hål om man säger. Ja, men jag måste berätta om han Stuart Pearson, han som kör Spikeosaurus. När han var liten byggde han bomber faktiskt. Det kan man inte se när han är ute på arenan här. Han har spetsat Kilohertz nu och då tar han hjälp också av Dominator 2 som, den slår formligen sönder Kilohertz nu. Kilohertz mår inget bra. Jag tror att den får svårt. Och där står den mäktige av de mäktiga husrobotarna, nämligen Sir Killalot. Oj, det är en bra smäll till. Han är lite arg på honom där ser jag. Kom igen Dominator! Oj, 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 oj! En klockren rätt i solarplexus. Den du! Det blir inte mycket kvar av Kilohertz. Det ryker några få enstaka puffar här mot slutet. Det är väl ingen gas kvar i den där. Och Spikeosaurus verkar som han kört fast helt enkelt. Refbot vill in, men det är väl inte Matilda. Hon motar bort Refbot ordentligt. Och här är Killalots jätteklo som försöker dela på Spikeosaurus och Kilohertz. Spikeosaurus som har blivit skadad ordentligt där i fronten har ju 2 rejäla spikar längst fram som han har kilat in då i kroppen på Kilohertz. Och Sir Killalot, vad gör han? Ja, han försöker ta sära på dem för att han ville ta tag på dem. Jaha, ja, han släppte taget. Ja, vi släpper han taget här, men Kilohertz kör in hos Killalot igen där. Det är väl inte fast riktigt, men han kommer ju ingen vart. Det verkar som han bara driver åt ett håll där. Och Killalot står i vägen, men nu släpper han loss Kilohertz i alla fall som hamnar bort mot arenavägen. I och med att han inte kan backa därifrån så blir han helt enkelt orörlig. Och det hela verkar över för Kilohertz för den här gången. Well, Kilohertz turned into a teabag by Dominator 2. Kilohertz annihilated! Got an axe right in your gas bottle, didn't it? Yes, well, by the end of that, we were just so tired. John drove it up to the barrier and was just praying for it to open so we could get out of there. We were getting mangled. You were seriously taking some damage there, weren't Yeah, you? we've been through 3 fights before. We're just getting a bit tired. Wanted to go home. 2,000 perforations in every robot. I think so. I think you should take your robot home, pour some hot water over it, and have a nice cup of tea. Yeah, I think so. I think that's what she needs. Unlucky, guys. Let's hear it for the Kilohertz team! Ja, T-sil eller inte, ut åkte de i alla fall. Och nu är det bara 2 stycken robotar kvar. Stor final mellan Spikeosaurus och Dominator 2. En fascinerande kontrast när det gäller både stil och robot. Tillsammans har de då stridit med Chaos 2 som stor favorit, men utslagen direkt.
Där ser du Spikesaurus och såklart Dominator 2 med sin yxa. Yxa mot Killer Hertz. Och just då såg Chaos 2 väldigt farliga ut. Men se så mycket stryk de fick av Dominator 2. Och utslagna blev de. Nästa att försvinna var Stinger i mitten av bilden. Titta också på Spikesaurus spikar och Dominator 2s styrka. Utfor Stinger. Det gjorde också Suicidal Tendencies. I huvudsak utslagna utav Spikesaurus. Sen var det ju då Dominator 2 som penetrerade Killer Hertz med sin yxa. Spikesaurus, ja, de undvek faran. Frågan är vem som kommer att dominera. Vem blir den farligare i finalen? Well, what a war it's been. Since our 6 robots entered the arena, it's been nothing but repairs. I don't even think Shares had that much bodywork done. But despite the carnage, 2 robots have battled for survival. Either that or they kept well out of the way. But there's no hiding place now, no hiding at all, as we decide who will be crowned our Annihilator Champion of the North. Let the final annihilation begin! From Huntington, Dominator 2. From Manchester, Spikesaurus. Roboteers, stand by. 3, 2, 1. Då är de igång, vår lömska duo som är inne att göra upp om vem som ska bli den norra tillintetgöraren, Dominator 2 eller Spikesaurus. Jag hejar på Dominator 2. Kom igen, Dominator! Förstör den där lilla räksmugglaren där. Kom igen, klappa till han. Nu vill jag se lite power. Kom igen, 1-2, 1-2. Nu ökar vi upp här så det blir tätt. Kom igen! Ja! Det är bra! Kör in den, ta bort den. Kom igen, in i väggen. Jaha, nu har han aktiverat Dead Metal också. Lycka till, grabbar. Spikesaurus som kör in i väggen där med sina 2 spikar längst fram. Och här Dominator 2 i Dead Metals käftar. Hur ska detta sluta? Det var lite oflyt i starten här för Dominator 2. Här har vi en rejäl smäll först på Spikesaurus ifrån Dominator 2. Men Spikesaurus kontrar, kör iväg med Dominator rätt in i väggen. Bort mot Dead Metal som inte ser något haka på. Nej, vad ska han göra? Han står ju bara och väntar. Titta där, spiken sitter fast i plexiglaset i arena-rinken där. Bra, bra, bra. Spikesaurus backar undan lite grann ut i arenans mitt igen medan vi ser Dominator 2 borta vid flamgropen där. Den ser inte så där jättepigg ut efter behandlingen ifrån Dead Metal. Dominator 2 jagar Spikesaurus, missar precis där med sin kraftfulla yxa. Hans felmarginal är för stor. Han måste ju träffa hela tiden. Tänk om han träffade alla slag. Då skulle den här se ut som en pizza. Han är i alla fall aggressiv, Dominator 2, men som sagt, hans attacker träffar inte alltid. Och den kanske behöver bli mer lättmanövrerad robot, jag vet inte. Här träffar han i alla fall riktigt ordentligt i skallen på Spikesaurus. Spikesaurus som är tejpad där bak också för att hålla ihop efter de tidigare fighterna. Chant visar sig i bakgrunden. Nej, inte riktigt aktiverad. Här har Spikesaurus problem när Dominator hackar på. Men den där är fin. Det är den riktiga hålan får Spikesaurus där längst fram. Här har vi repris på det igen. Den sitter fint, va? Hoppas något gick sönder. Jag gillar verkligen det. Och Chant kommer in också och ger sig på Spikesaurus. Vilken träff! Och den då? Vad säger du om den? Ja, nu är de elaka på Spikesaurus. Den saken är efter. Vi ska väl ha någon balans i det här som du håller på Dominator 2. Får väl jag ta med an Spikesaurus som den ser väldigt, väldigt pressad ut just nu. Får såna riktiga smällar. Börjar bli ordentligt med hål i den. Ja, han är väl lite jagad nu kan man väl säga. Det är väl som han själv är den 25 varenda månad. Här har vi Dominator 2s hammar i luften. Spikesaurus rullar undan. Vad händer nu med Dominator 2? Ingenting. Där står den. Och Refbot är fram och skuffar lite på den för att se om den kan flytta sig. Men det kan den inte. Dominator 2 har väldiga problem nu med att flytta på sig. Refbot backar undan den från platsen där den stod. Och jag tror att killarna som kör den här har ruggiga problem med Dominator som nu hamnar hos Dead Metal igen. Vad gör ni? Han vill ju bara vila lite och samla kraft och så kommer... Ja, det ser skräckligt ut nu för Dominator 2 som
Ja, som hamnat i Dead Metals käftar. Där kommer också Sir Killalot in och kolla på de här ansiktena. Det är halvlånga, eller hur? Ja, vad ska de göra? Alltså, de hade ju en riktigt bra maskin och så kommer de fram förstås. Något måste ha gått sönder. Han skulle aldrig ge upp. Aldrig! Dead Metal, Sir Killalot, Shunt. Alla är de framme hos Dominator 2 nu och ger den rikligt med stryk. Och den som kommer att bli den norra tillintetgöraren i det här racet verkar bli Spikesaurus. Spikesaurus som vi nästan räknade ut där efter att den hade fått så mycket stryk. Sir Killalot i triumf snurrar med Dominator 2. Det är inte mycket kvar nu av det här. Sir Killalot, han gör väl processen kort här nu med Dominator 2. Go-karthjulen är inte mycket kvar av. De är rejält söndertrasade. Upp på arenaflippen med Dominator som kommer att flyga all världens väg. Och sen är det hela över, gissar jag. Nej, jag känner sorg. Sorg. Titta, han får flyga också och så ner och går vi nog mer sönder. Jag känner sorg. Lite otippat i den här finalen. Dominator 2 får rejält med stryk. Nu kommer gropen fram också. Blir det Sir Killalot, blir det Dead Metal, blir det Shunt som ser till att Dominator hamnar i den. Jag tror att Sir Killalot vill ha en tumme med i spelet. Visst gör han det. Han har ett stadigt grepp om Dominator 2 nu. På väg bort mot gropen är han med roboten som kommer att hamna där. Spikesaurus med stora möjligheter att vinna, eller har vunnit det här racet redan eftersom Dominator 2 är borta. Men nu ska vi se, Sir Killalot kan manövrera ner Dominator 2 ner i gropen också. Det ska väl inte vara så fruktansvärt svårt. Shunt vill hjälpa till också med sin skopa. Och det är Sir Killalot som med fast grepp ser till att Dominator 2 är borta. Well, Spikesaurus luckier than the dinosaurs. Let's have a look at the highlights of that battle. Visst ska vi göra det. Några av höjdpunkterna från det här racet där Dominator 2 var aggressiva till att börja med, men där Spikesaurus kontrade. Sen körde den fast sina frontspikar i arenaväggen här. Och här ser vi Dominator 2 ser väldigt glad ut över just detta faktum. Spikesaurus som då kommer loss igen, men får fortsatt mycket stryk av Dominator 2. Vars yxa otroligt effektiv. Även Shunt ville vara med och leka. Här fortsätter Dominator 2 att ge sig på Spikesaurus. Men det skulle visa sig bli ödesdigert för Dominator som tydligen tog i för mycket. Till slut så kunde den inte röra på sig. Hamnade på arenaflippen. Och till slut skickade Sir Killalot ner den i gropen. Well, that's the way it was. Let's talk to Dominator 2. Our gallant losers. I bet you're gutted, aren't you? Just a bit. What happened? We died. You certainly did die, but you were on top. You were winning. It looked like it was your trophy. Yeah, we backed off. We thought they were dead. And they weren't. They came back to life. They came back to life, and you didn't. How come you died? What went wrong with the robot? I think probably a battery's caved in. So. Well, you know, you went from 6 robots, and you nearly made it. We did. You nearly made it. You made the final. Now you'll come back again, won't you? Certainly will. Nice to see you. Well, everyone's saying you were lucky, but you went from 6 robots, and you're the last one standing, so it can't be that much luck, can it? Well, we had a lot of good luck. All the other robots helped us out along the way, I think. We just kind of stayed our distance for a lot of it, and came out top in the end. You know, we got a reliable robot. It just keeps going. Did you ever think you'd win the Annihilator? No chance. Never in a million years. Well, you've done well. Here's your trophy. Pick it up and show it to the crowd. Let's hear it for Spikesaurus! Well, there are prettier ways to settle old scores, but they're not as much fun as Robot Wars. Bye-bye! Som vi sa förut, resultatet var inte helt väntat idag. Tänk att både Stinger och KS2 åker ut så tidigt och att Spikesaurus tog hem trofén. Det är det som är så imponerande med denna metallsport. Ingen människa kan förutspå vad som ska hända. Men nu så rullar vi eftertexter och ni får hålla till godo med alla andra möjliga konstiga program. Tills vi är tillbaka igen. Tack för idag. Slut för idag.